Hej, jag heter Anton. Jobbar som trädgårdsmästare på Frilandet. Här har vi morötter och de är snart klara för skörd. Viktigt när man ska plocka upp morötter är att man använder en grep, för att vi har kompakt jord i år på grund av regn i våras. Då gör man så här, man sätter grepen vid sidan om morotsplasten, trycker ner, lyfter upp och sen tar med handen. Så har man morötter där. Plasten går att använda till pesto, så den kan man ta med sig. Vill man inte ha med sig den, så kan man använda sin kniv och skära av och lägga i komposthinken. Alla morötter är lika goda oavsett storlek. Vissa är större, vissa är mindre. Alla smakar lika gott.